Välkomna till Växjö, till det allra sista programmet för i höst. Ett späckat program har vi framför oss med massor av saker. Naken konst, provocerande konst, påklädd, sydluffande med förstås, och musik. Ja, dansbandsmusik. Jenny Ölund ska du träffa. Tribe Vibes, Family Tree. Och så blir det nöjen förstås härifrån Växjö. Välkomna. Kan det bli mer klassiskt svenskt än folkpark och dansbandsmusik? Ja, det skulle förstås vara svensk sommar också. Växjö är lite grann utav dansbandsmetropol. Ingemar Nordströms, Leif Bloms, Two Leifs. Men hetast just nu, det är i alla fall ett skånskt dansband. Candela med Jenny Ölund. Ja, för det första så får man ju tänka på vad det är för tillställning, och ikväll så är det ett julbord. Kvällstidningen står att du gillar att klä dig i gummi. När? Nej, det kan man ju inte prata om i tv. Oh yeah! Det ska vara öronen i så fall. Ja, det är halsen. Jag ska vara lite snäll och säga ögonen. Ja, alltså, vi hade ett litet punkband. Det är något som ofta förvånar utlänningar som jag pratar med utländska journalister som jag. Vi var ju liksom inte punkare klädda ut oss som det, utan det var mer vi spelade musiken. Sen mot gymnasietiden slut, när Candela kom in, så hade jag tänkt bli pilot. Ja, om du nu väntar sig att det ska stå någon i tajta gummikläder och plita med munnen och se djuriskt sex ut, så lär de nu bli lite besvikna. Nyårshelgen, då kan man dansa här på Kaskad till Candela. Ska du göra det? Nej, alltså går jag hit så är det väl egenskap av forskare då, men nej, det gör jag nog inte. Men ändå har du skrivit om dansband. Varför då? Därför att jag tycker att man ibland behöver ställa elaka frågor till sig själv. Alltså, varför gillar man viss typ av musik, och varför känner man avsmak inför annan typ av musik? När man berättar vad man gillar för musik så berättar man lika mycket om sig själv. Så, därför tyckte jag det var intressant. Du gillar alltså inte dansbandsmusik? Nej, det gör jag väl inte fortfarande. Men jag tycker det är viktigt att skilja sin egen subjektiva smak. Vad man känner låter bra med hela kroppen, då gillar jag inte dansbandsmusik. Men däremot har jag oerhörd respekt för dansband, för jag tycker att det finns mycket felaktiga föreställningar eller myter om dansband. Och vad är de vanligaste? Ja, till exempel att de inte kan spela. Va? Man får säga till dem att de ska byta ackord. Men ingen skulle säga det till Bob Dylan. Han spelar Masters of War i 12 minuter med ett ackord A-moll. Hallå, Bob, byta ackord. Eller när Van Morrison spelar två majsju-ackord i 8 minuter. Så ingen skulle skrika, Van, det är dags att byta ackord. Utan det är liksom falska föreställningar när man attackerar det folkliga, så att säga, utan att det finns riktig täckning för det. När du skrev din avhandling om klassresan från arbetarklass till akademikerklass, skulle du klassa dansbandsmusiken som arbetarklassmusik? Inte enbart arbetarklassmusik. Jag skulle snarare säga att dansbandsmusiken handlar väldigt mycket om landsbygd snarare än stad, och inte så mycket utbildning. Alltså, akademiker är förutsägbara. 97% av akademiker som sysslar med humaniora eller samhällsvetenskap gillar inte dansband. Så att det är liksom den lärda kulturen mot den så kallade folkliga kulturen. Va? Och om den folkliga kulturen är det som folk gillar i allmänhet, så är dansband vår tids folkliga kultur eller musiksmak.